Men det är jävligt synd att det där kommer. Tank precis där. Jag har ingen aning om vart jag är. Upp, vi ska inte komma ner i hans skottlinje för då blir det ett jävla drag. Wait, bro. Kom igen. Han har flare alltså. Ja, ah, jag ser. Ja. Clear. Uppåt. Oh! Snyggt! Oh yeah! Det var de andra som fick honom. Ja, ah, men vad fan. Vi hjälpte till. Har vi total dominans på banan nu, va? Jag tror det, alla klarar. Klockan 12. Objekt. Han har flärat. Oh, vehicle disabled, nice. Det, han hoppar ut. Han tog en vägen där. Han är rakt fram, han är död. Ja, snyggt. Jag åker ner lite. Jag tror jag fick några träffar på mig. Ja, precis. Jag blev träffad också. Oh. Aj, vad fan? Oh, helikopter. Jag får skott på mig. Ah, fan. Jag fick han nästan. Ah, jag fick han. I'm dead. Jag fick han fan nästan. Ja. Missade lite grann. Om ni vill spana på mig och rappa mig så är jag... I'm doing it now. Flares ut. Okej, de sitter och plockar oss från marknivå nu. Vad ledsnat. Det blinkar. Där. En utav dem. Ah! Ja. Triple kill. Ja, men det är lugnt. Vi... Jag hoppar in i tank lite grann bara. Vi försöker plocka en... till helikopter. Finns ingen anti-air nu. Eller så någon som har den. Abrams. Nej, det är bara Love 25. Boom, eller vad? Ja, jag tog in Love. Yeah. Little Bird. Hey, kom och hämta mig. Jag sitter i en tank vid... Deployed. Jesus! And he's dead. Han åkte på en egen mine. Vill du köra eller BBQ? FF, du kör. FF. Byter nu. Gör. Oh, jag får skott på mig av någon, jag vet inte. Reppar. Thanks. Helikopter. Oh, aj. Han fick pisk. Bad. Vad fan är de någonstans? Jag vet inte var de skjuter ifrån. Nu kommer det smälla. Håll i er. Någon som ser vart de där kommer ifrån? Nej, jag har svårt att reppa och kolla samtidigt kanske. Ja. Nu kommer det smälla hårt. Oh, det missade. Fuck, jag springes. Ja, oh, så spanade jag. Blev skjuten direkt av planet. Sköt mot dig. Flugplan, va? Mm. Fan, vad allt jag beträffar. Det är för att man typ sitter utanför, eller? Au. Au. Oh. Wow, det är fan. Oh! Oh. Damn! Det där måste ha varit en typ... Han rammade oss. Men han gillade det så. Kan vi ta en tank eller tank och skjuta lite helikopter till? 05. Han är död. Vem tankar vi det? Jag får skott på mig bakifrån, jag vet fan. Va? Det är jag också, jag bara, jaha.
Vid det, sa du? Ja. Han är precis vid flaggan, rör sig åt F-hållet. Mm, det finns en helikopter där ovanför. Ja, han är kvar vid det. Ja, ah, är det flygplan där? Ja. En gång jag hoppar ut och röppar. Nice. Helikoptern är ovanför. He's coming around. Go. Fin smäll. Snyggt. Oh, jäklar, där kom en airstrike. Ja, han var. Oj! Det var bara det. Vill du rappa lite eller? Ja, kommer ut. Rappen. Ah, han är fucked upp. Ner med. Hopplägg in i kanonen F2. Ja, men kommer du högre. Det är en helikopter. Ja, precis. Kör. Suran, upp vänster. Ja, han är för högt för mig. Ja. Vänta, han är i mina skottlinje nu. Var är han någonstans? Jag träffar inte honom. He's too high. Sig sitter och kör. Vad spränger vi honom, tror jag. Ja. Kamikaze, eller? Du körde kamikaze på honom. Dog han? Jag ser den där. Love den nere. Varför dog han inte då? Jag körde rakt in igen. Nej, det är för att Ram får ingen pengar för. Jag tror att du får kill in action på honom. Tack. Mycket folk där inne, jag ser. Jag ser det. Ja, flyr på. Ja, hej då. We're fucked. Hoppa ut. Vill du så kan du rappa den. No, I cannot. Ja, vi går in för till fots på det här. Se vad som händer. Ah! Så händer det för dig. Ja, ah, jo. Jag fick en träff på Beagle Disabled. Men oj. Han plockar mig på det. Är det någon som vill haka på, eller? Vad är det någon som... Här. Provider. Oh, ner. Där, got it, upp. Oh. Behöver dock res. Rygg. Ja, vad fan fick man. Försöker kappa tillbaks den här G. Yeah. Destroyed. Yeah. Nice. Yeah, nice. Låt mig komma in. Komma in var? Bomber. Det är en tank här. Fucking jävla flygplan. Man får skott på mig från. Vad fan har jag gjort nu då med kontrollerna? Jag vet inte, vad har du gjort med kontrollen?
Jag har inte inverted. Eller alltså såhär, fel när det, helt fel när det är när jag sitter i helikopter. Jag siktar ju som att jag skulle sikta från ett vapen, vart jag vill åka. Det är helt fel. Ja. Måste bakvänt typ. Alltså. Ja. Det är skitjobbigt. Åh, oh, shit. Use the force. Inverted. Ja, men det är, I have no force. Jävla konstigt. Nej, det här går inte. Vad mer ser vi? Det där kan vara den sämsta landningen jag har sett nu. Jag kommer ju så där snart. Oh, shit. Vad ni än gör, spana inte på mig alltså. Jag är så död snart. Alltså det är så svårt. Har du inte dött än? De skjuter på mig öder. Please, please, please. Du kan... Ja, vi går ta A så. Det är klart. Jag är efter. Du är reppad va? Ja. Ja. Snyggt. Tack. Oh, det är en tank här. Va? Ja, jag skjuter bara lite. Ja, nej men det... Nej, vi kanske ska... Oh, 400 poäng! Ja, ja! Demet. Kontakt på här på D. Ja, det är en tank där. Ta med typ... Ja, han har flera. Nej, ja, vi fick honom. Nej. C4 eller någonting. Ah, sådär ja. Kul att se just. Nice. Good job, good job. I'm so big. Han gick ut, han gick ut, han gick ut. Nu sticker. Har du drapp? You got it. Oh, oh, vart kommer skotten ifrån? Ja, det är en helikopter. Ja, jag typ vill byta plats eller något. Det är lugnt, jag plockade föran, jag plockar föran. Okej. Det är så bra med de här explosive shells. Eller vad fan, de är 25 mm. Vem behöver ride? Jag vet inte. Fuck if I care. Ingen under oss. Ja, ah, han skulle inte ha tagit åt det. Okej, okay. Det där blev... Jag har skotthål i min vindruta. Upp, he's dead. Tjena sex. Ja fan, jag har lagat helikopterjäveln och ändå har en skotthål i vindrutan. Kan inte fixa allting på en gång. Charlie eller? Ooh.
Det var alla flaggor igen, vad fan. Fett med tanks och så alla bara kommer och åker på rad så jävla häft. Dammit, någon har sönder mig. Min kopter är typ död. Jag tror att jag har en jet efter mig, men jag kan inte svära på det. Ja, jag har en helikopter efter mig. Bajs. Jag försöker få han och... Jag skadar lite grann eller? Grilla med den här lilla fäsken. Den där. Got him. Men vad fan, din lilla äckliga knöl. Där är du. Var det någon fiende? Nej, det var ingen fiende. Oops, alltså. Jag kraschar. BBQ, kommer du vänster mot mot C? Ja, ser du. Jag kommer inte över. Amen. Payback. Yes. People disabled. Yeah, count the skill. Fan vad nice. Snyggt. Jag hjälpte till med den. Skönt. Från tanken också. Helikopter bakom dig. Bakom mig? Ja, på väg mot... mot där, jag ser han. Alltså, jag, mitt secondary weapon... Droppa ner lite, va? Jag råkade trycka på E. For unknown reasons. Hoppa in i min tank, jag kommer plocka upp dig. Du som hoppar ut. Jag? Ja, kom hit och snabbt då. För det är en tank här. Det är fullt, tanken är det. Det är fullt i tanken. Jag orkar inte. Kan du rappa eller? Ja. Skjut på honom. Det är en kvarts. Jag vet inte. Jag måste gå fram lite, det är lugnt. Du är hel. Jag går fram med MBT'n. Jag fick träff på tanken, men... Han långt där borta. Han flera. Vehicle hit. Han är nere, snyggt. Jag kommer. Passa på mig. There we go. Det är någonstans. Cleans runt här. Flygplan på väg ut. Ha! Jag fick han! Nej, nice. Du fick han! Damn! Oh. Jag flyger till homebase och rappar. Jag kör. Eller, limpar till homebase och rappar. Det kommer ett plan där. Yeah! Fan tog du... Ah, du hoppade. Med tank. Nästan stendöd i alla fall. Jag är helt clean här. Gå upp på F. Nice, snyggt, 80. Snyggt. Jag skjuter. Nice. Han droppade ner där bakom dock. Hey. Fucking jävla flug. Ingen syn på honom. Helikopter. En träff. Kill din action var den. Där är han. Fuck. Jag fick han. Ah! Han typ kraschar på oss. Snyggt. Rappa eller? Ja, jag kör, häng kvar. Upp. Ja, du var ju typ hel. Good go. Attack. Fuck truck. Du kommer ta den, va? Ja, det är kontakt ner till vänster där.
Where? Där nu, han har sett. Han är kvar där. Nu är han väldigt jobbigt ut där. Jag ser honom inte. Fuck it, jag går. Rätta på er. Vi ska in. Han var död. Jaha, det är ingen här. Chilla, kom tillbaka. Hilfe. Hej. Det är folk på F. Han var jättedöd. Är det någon som försöker låsa på mig? Oops. Ah. Shit. Nope. Jet said no. Det blir ingen. Hur lång tid? Vi har ju vunnit. Jag ligger först med en jävla marginal nu, såg jag. My bad. Snyggt. You're very skillful. 17-9, ja. Helikopter som... Ja, sorry. Fuck. Critical damage. Low power. I got eyes on the enemy chopper. Objective box shot is lost. Jävla skit då. En team kill mitt uppe i allt. Blinda jävel. Jag fick inte tillräckligt många kills. Det gick ju bra det där. Vad blir mästare då?